Pelo en. Vad heter låten för Lisas låt? Va? Nej. Så låten brukar vara 2 eller 3 minuter. Snälla, en timme, lova. Och varje dag en timme, lova. Imadel, snälla, gör en video. En timme varje dag. Är du pappa? Snälla. Spela! Jo! Vad ska jag ta då? Fera, tunda låtar!